Hej och hjärtligt välkommen till En plats under solen. Jag heter Tatiana Henriksson och idag ska jag visa mina kruktomater, dvärgtomater, busktomater. Kära barn har många namn. Men i alla fall, idag är det 11 januari. Jag sådde dem 5 januari. Jag kommer att lägga in länk på video när jag sådde dem. Så idag hade jag som sagt 11 januari. Det hade gått 6 dagar. Och titta vad som jag har. Det är ju... Det här är mina gula tomater Venus av 12 frön. 1, 2, 3. Ja, alla 12 hade grott. Det här är en annan sort som jag har fått från Ryssland. Från min mamma. Som hon tyckte att de var jättebra. Det är lite sämre grobarhet. Det är bara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken av 12 som hade grott. Så jag kommer att trycka in 3 frön till där det blivit tomrum för att jag har ju fått beställningar på någon av mina kompisar. Vi vill ha de där tomater. De kommer att växa till lite grann tills de blir lite större och får lite mera blad. Ska vi se. 1, 2, 3. Så. Det gör ingenting att det är... De är sådda i olika tid. Det går så fort för dem att gro. Om de gro. Så där. 1, 2, 3. Och här saknades en. Här ska vi sätta en till frö. Så. Som sagt, då ska vi se, jag tar bort de som är färdiga. Jag hade locket på, som ni har sett tidigare. Så nu när de hade grott, då behöver de inte den där längre. Så jag tar bara saxen och klipper av. Sen när jag ska använda dem eller så någonting, något annat i de där vindruvsburkarna. Då kan jag sätta locket tillbaka eller sätta bara plastfolie eller plastpåse på ovanpå, täcka dem. De var ganska torra som ni ser här. Det är fortfarande väldigt torr jord. Så jag har vattnat dem innan. Jag vattnade dem underifrån. Jag kommer inte sätta mer vatten för nu har de fått tillräckligt. I princip alla mina plantor, tomater, chili, paprikor, jag försöker vattna underifrån för att rötterna ska dras ner och ja, helt enkelt att de ska stimuleras att gå ner och få mer fukt underifrån. Plus att ovansida, den kanske förhoppningsvis blir torr. Och då undviker man sorgmygg som gillar blöt och fuktigt jord och lägger sina ägg och förökas. Invasion av blomflugorna har redan igång hemma hos mig. Men jag använder de där gula klisterlapparna från Biltema för att undvika dem. Men tyvärr, de förökar sig fortare än fort. Så nu locket är borta, nu ska de växa till. Jag tror ja, kanske 4 veckor till innan, jag vet inte, jag vågar inte säga, man måste säga. Några veckor till i alla fall. Tills de blir lite större och då ska de skolas om till varsin kruka. Och det kommer jag spela in en ny video. Så nu kommer de att hamna tillbaka på hyllan. Jag har 2 lådor, stora lådor, ganska höga lådor under just nu. För att ha ungefär 10 cm lampa ovanför tomaterna. Egentligen det bästa variant att ha dem 24 timmars belysning. Kanske 3-4 första dagar efter de hade grott. Då kommer de inte som ni ser här. De blir ganska långa och tanninga. Men det gör ingenting för att tomaten är en sån kultur eller en sån växt som man kan
plantera om mycket, mycket djupare fram till hjärterblad, och så det kommer att bildas nya rötter. Så det var om mina tomater. Jag hoppas att jag vet någon hade gick och köpte vindruvorna bara för att få de där burkarna. Det var ganska roligt, någon som hade skrivit. Jag hoppas du och de andra har börjat med kruktomaterna för att ha dem på ett fönster och smaka av första tomater kanske redan i slutet på april, början på maj. Så som sagt, jag hade advent vanligt gjort, men annars jag brukar blanda 50% kokosfiber, men just då när jag sådde dem, den var inte färdigt. Jag har inte smulat ner den där tegelsten som jag köpte. Och det hade jag tänkt göra nu efter den där videon. Så ska jag spela in och berätta lite mer om just kokosfiber och hur jag använder den i min odling. Vad är det som är bra, vad är det som är mindre bra? Mest för min del, jag tycker det är mycket bra just om kokosfiber. Ja, vad ska jag säga? Tack för att ni tittade på mig. Tyckte ni om videon, sätt tumme upp och prenumerera på min kanal och se andra smarta tips och tricks, och läs tidningen Land. Tack och välkommen åter!